Vale água geladinha, óleo mate. Vamos lá, minha gente, é R$2. Para ter amor, um pouquinho de rio. Onde a paixão é um riso de alguém. Vou te dar calor e um carinho de ritmo. Todo meu amor com a natureza vem, vem. Hey, kom von der Seeboy, hit that. Blue. Ungar. Vart har alla tagit? Okej, vem är sugen på lite frukost? Det är inte möjligt. Vet du, såna här fullkornspannkakor innehåller dubbelt så mycket vitaminer och mineraler som vanliga. Och med blåbär till är de 4 gånger så goda. Va? Var är alla blåbär? Pappa! Letar efter något. Kom igen då. Sista minuten blir avgörande. Hans fötter är magiska. Han skjuter! Han träffar! Mål! Okej, jag äger. Jag är bra. Se upp, pappa! Oj då! Nej! Fett grymt! Hej mamma! Avslöja dig! Du drar ut! Hej älskling! Hej! Är du hungrig? Lou, vi har ju pratat om det här. Har vi? Jag vet inte. Ja, du, vad har du där då? Frukost. Ja, jättekul. Men allvarligt, vad är det för något? Det är en paranöt. Jag trodde inte att de växte så här nära stan. Ungarna ska få se hur man öppnar dem. Menar du så här? Pappa har redan visat oss. Vänta, nej, byt tillbaka. Mamma, pappa, ni är på tv. Julio Monteiro, den berömda fågelexperten, tillkännagav en viktig upptäckt idag. Vi tror att vi har hittat en vild blå spiksara djupt inne i Amazonas. Spiksaran, eller den mindre blå aran, har ansetts vara utrotad, så när som på ett par med ungar som lever i trygghet i fågelreservatet i Rio de Janeiro. Vi är berömda! Hittar man nu vilda exemplar, görs boplatserna till reservat. Det kan finnas en hel flock där ute! Och gör det, så ska vi hitta dem och beskydda dem. Hej Blue! Hej Linda! Vi är inte de enda. Det finns fler av oss någonstans. Ja, vad kul. De är säkert... Och jag som har trott så länge att vi var de enda. Ja, och det blev väl inte helt fel. Oh, nej, det är såklart, men tänk om det finns en hel flock av oss. Vad fantastiskt det skulle vara. Vi måste göra något. Måste vi? Ja, vi måste flyga till Amazonas och hjälpa Linda och Tulio att hitta dem. Oj, vi kan inte bara packa ihop och dra. Varför inte? Det är på tiden att den här familjen får lite luft under vingarna. Kolla på oss. Mobiler, tv, pannkakor. Vi är inte människor, vi är fåglar. Vi måste ut i det vilda och leva som fåglar gör. Ge ungarna kontakt med sina rötter. Visa hur jag hade det. De behöver det. Vi behöver det. Kan vi inte göra det? Jag vet inte. Kanske. Han sa inte nej. Så då sa hon ju praktiskt taget ja. Nej, vänta nu. Åh, vi kommer få så kul! Ja! Woho! Vi ska åka till Amazonas! Vänta. Vad är Amazonas?